Hej och välkommen till Open Glam Nu, Riksantikvarieämbetets webbinarieserie kring öppna kulturarv, stater och institutioner. Jag heter Larissa Borg och jag jobbar på enheten Digital förmedling. Jag är jätteglad att ni deltar idag så att vi kan börja tillsammans med det första av nio möten. Idag ska jag introducera seriekoncepten, vad Open Glam egentligen betyder och innehåller och vad ni kan vänta er av de följande mötena. Använd gärna hashtaggen OpenGlamNow i diskussionerna i sociala medier. Nu börjar vi med bakgrunden av OpenGlamNu. På Riksantikvarieämbetet deltar vi i ett projekt som heter Europeana Common Culture. Tillsammans med mina kollegor jobbar vi med det digitala kulturarvet. Vi hjälper museer och andra kulturarvsinstitutioner att arbeta med digitala data och medier. Bland annat förvaltar vi KSAMSÖK, en webbtjänst som samlar och tillgängliggör kulturarv från olika institutioner. Data om kulturarv, till exempel museiföremål, bildsamlingar och arkivhandlingar, samlas in till KSAMSÖKs databas och görs därifrån tillgänglig för användning, beriktning och utveckling. KSAMSÖK är också den nationella aggregatorn till Europeana, som är en organisation och databassystem för Europas delade kulturarv. Så varför erbjuder vi en webbinarieserie kring öppna kulturarvsdata? Våra KSAMSÖK och Europeana baseras på grundsatser av öppna data. Under Europeana Common Culture-projektet jobbar vi på att nå en bättre kvalitet av metadata och data som vi och våra svenska partners levererar till Europeana. Dessutom söker vi nya leverantörer som skulle vilja dela sina kulturarvsdata med oss och nya publiker. Låter det som något ni skulle kunna vara intresserade av, hör gärna av er. För att hjälpa våra existerande partners i KSAMSÖK och de som är intresserade av att lära sig mer om öppna kulturarvsdata har vi därför organiserat den här webbinarieserien. Målet med OpenGlam nu är att stödja institutioner med att jobba på sina data eller skapa bättre och öppnare data. Det är inte ett mål i sig. Öppna data är en del av en större strategi och skulle hjälpa era institutioner och samlingar att nå nya målgrupper, stödja forskare och följa er mission. För att webbinarieserien ska bli så användbar som möjligt för er ska vi prata lite om vad ni kan vänta er av de nya mötena. Vi har 24 gäster, som är svenska och internationella, i vårt program som ska dela sina perspektiv om olika ämnen och teman runt det digitala kulturarvet med oss. Vi kan ställa frågor och vi kan tillsammans diskutera era institutioners möjligheter och utmaningar med våra talare. Om ni önskar det kan ni delta i alla möten eller vara i de som intresserar er. Om ni har anmält er med mail är det både möjligt att delta i live-möten eller titta på inspelningar senare. Alla presentationerna kommer att delas under CC BY. Senare i detta möte ska vi gräva djupare i de olika ämnena som vi kommer att upptäcka med våra gäster under de kommande veckorna. Just nu skulle jag vilja introducera vad OpenGlam egentligen betyder och innebär. GLAM är en förkortning av gallerier, bibliotek, arkiv och museer på engelska. Och vad betyder öppen i den här kontexten? A piece of data or content is open if anyone is free to use, reuse and redistribute it, subject only at most to the requirement to give credit to the author and or making any resulting work available under the same terms as the original work. Det här är definitionen av öppen från Open Knowledge Stiftelsen. Och OpenGlam här är också från ett initiativ av Open Knowledge Stiftelsen. Och främja fri och öppen tillgång till det digitala kulturarvet. Som vår webbinarieserie visar är det verkligen ett globalt nätverk av människor och institutioner som provar tillgängliggöra kulturarv till alla. Varför är det så viktigt att öppna inte endast den fysiska dörren till en institution, men också tillgängliggöra era samlingar såväl fysiskt som digitalt? Nu kommer ett citat från Merete Sanderhoff som ska också vara med i vår serie. Cultural heritage belongs to everyone. It was created by and for all kinds of people. The digitization of physical heritage objects enables them to move out of storage rooms, library shelves, and file drawers, and land in the hands of the world's citizens. When cultural heritage is digital, there is nothing standing in the way of sharing and reusing it. It can be sampled, remixed, embedded,
It can illustrate new stories and move into new media. It can adorn books, posters, and public spaces, advance research, and make ideas and creativity blossom. When cultural heritage is digital, open, and shareable, it becomes common property, something that is right at hand every day. It becomes a part of us. Det här citatet från Merete demonstrerar jättebra skärmen av OpenGLAM. Att möjliggöra nya kopplingar mellan samlingar, projekt, kulturarv och olika användare, forskare och kreativa industrier. Hur kan vi nå detta mål? Under de kommande mötena ska vi upptäcka olika perspektiven om hur man skulle ta det fram. Nu ska vi börja med de fem principerna som OpenGLAM-initiativet fortfarande jobbar på och alla som är intresserade kan bidra. Den första är tillgängliggöra kunskapen om objekt, det vill säga metadata, under en fri licens. Detta innebär att du delar den digitala kunskapen som din institution har om ett objekt eller en praxis med CC0. Det är, apropå, också ett krav för att ingå i Europeana och KOSAM-sök. Syftet är att göra dina data återanvändbara och upptäckbara och att hjälpa till att sprida kunskapen fritt. Det betyder inte att du behöver dela det digitala projektet, till exempel en bildfil, med en öppen licens. Det handlar bara om metadata, informationen om objektet som till exempel finns i ditt samlingsförvaltningssystem. Den andra principen är att den digitala representationen av ett objekt som inte längre är upphovsrättsskyddat ska bevaras i public domain. Ett verk är i public domain när det har identifierats som fritt från skända upphovsrättsliga restriktioner, inklusive alla relaterade närstående rättigheter. Då får man kopiera, sprida, distribuera och framföra verket, även i kommersiellt syfte och utan att fråga om det. Om en målnings upphovsrätt, till exempel, har löpt ut, lägger vissa institutioner nya rättighetsmätningar till den digitala kopian. Ur ett OpenGLAM-perspektiv är det problematiskt eftersom denna praxis förhindrar möjligheten att dela och återanvända ett kulturarv som borde tillhöra till alla. Du hittar mer information och forskning om denna aspekt i dokumentationen av det här mötet på vår webbsida. Den tredje principen. Förklara hur andra skulle använda dina data och mediedata. Hur ska din publik kunna använda dina data? Flera museer har publicerat motiveringar vad de önskar att användare ska kunna göra med sina digitala samlingar. Var transparent över vad du förväntar dig. Det hjälper användare att veta vad de kan göra med dina data. För det fjärde. Om data publiceras, använd maskinläsbara filtyper. Om dina data inte lagras i ett maskinläsbart format som XML, JSON eller CSV, som strukturerar data kan datorer inte läsa eller bearbeta dem. Det gör det omöjligt för söktjänster att hitta eller komma åt dem. Och den femte och sista principen. Hitta nya möjligheter att engagera publiken genom digitala sätt. Dokumentationen är essentiell för att användare vet var de kan hitta dina data och tjänster. Var transparent för att andra ska kunna vara kreativa med dina data. Det kan också hjälpa dig att lära dig mer om din samling. På KOSAM-sök till exempel får vi meddelanden från användare varje vecka som vill hjälpa till att identifiera platser eller personer på fotografier eller berika ett objekts metadata. Så vad ska vi prata om under de kommande veckorna? Det första mötet heter Let's Talk Data och vi ska diskutera frågor som till exempel hur kan vi förbättra våra existerande data? Vad är hållbara och upptäckbara data? Vi diskuterar också hur data blir en utgångspunkt för OpenGLAM-verksamheten. Vi diskuterar detta med Bengt Nordqvist från Jamtli, Dr. Karin Glaserman från Nationalmuseum och min kollega Marcus Smith från Riksantikvarieämbetet. Det andra webbinariet heter Arbeta tillsammans. Vi ska täcka hur man kan ansluta sig till olika nätverk och institutioner som KOSAM-sök, Europeana eller Wikimedia. Det ska vi diskutera med en av mina kollegor, Maria Karlsson, Barbara Fischer från German National Library, Elisabeth Sandar från Internetmuseum och Liam Wyatt som är GLAM-Wiki-koordinator på Europeana. Det tredje mötet är på engelska,
copyright between protection and democratic freedom. Och vi ska diskutera vilka är fördelarna av att publicera digitala samlingar med öppna licenser. Och ni kan också ta med er digitala projekt och vi diskuterar tillsammans sin upphovsrätt. Våra gäster är Sofia Kullman från Riksantikvarieämbetet, Dr. Rita Ojanpere från Finnish National Gallery och Douglas McCarthy från Europeana. I mötet Lek med data, Creative Reuse och digitala upplevelser ska vi diskutera med Jane Alexander från Cleveland Art Museum, Aaron Ambrosiani från Nordiska museet och Merita Sennau från National Gallery of Denmark. Frågor som till exempel hur kan museer arbeta med digitala öppna data eller vilka är fördelarna med digitala samlingar för besöksupplevelsen i museet eller i landskapet. Det nästa mötet handlar också om dataanvändning och är Hacking Heritage. Hur kan hacking hjälpa institutioner att öppna sina data? Hur kan vi arbeta tillsammans med olika grupper och öppna data? Vad är värdet av öppna kulturarvsinstitutioner för samhället? Det ska vi prata om med Tony Mikiewicz från Open Knowledge Sweden, Dr. Tim Sherritt från University of Canberra och en hacker, och Maria Svensk som jobbar också här på Riksantikvarieämbetet och koorganiserar Hack for Heritage. Länka era data är det nästa mötet. Och vi ska prata med Stefan Andersson från Uppsala universitet, David Haskia från Riksantikvarieämbetet och Alicia Fagerving från Wikimedia Sverige om frågor som till exempel vad är länkade öppna kulturarvsdata egentligen? Varför behöver vi dem i kulturarvssektor och var behöver vi dem och var inte? Det åttonde mötet är The Role of User-Generated Content in Opening of Collections. Och tillsammans med Elisabeth Oog från Stockholms läns museum och Eugene Murphy från Europeana ska vi diskutera frågor som till exempel hur kan fysiska och digitala besökare bidra till institutionens kunskap? Hur kan vi samla olika perspektiv, minnen och berättelser? Och med vilka andra projekt kan vi arbeta ihop? Och det är redan det sista webbinariet efter öppna data. Hur kommer vi till Open Glam? Och som jag redan sa, öppna data är inte ett mål i sig. Och vi ska se med Kajsa Hartig från Västernorrlands museum, Karin Nilsson från Statens historiska museer och Nils Dimmer från Balboa Park Online Collaborative vilken roll öppna data och aktiviteter spelar för att tillgängliggöra kulturarvsinstitutionen. Vad kommer efter öppna samlingarna på nätet och vad ska vi förändra? Tack så mycket att ni var med idag. Jag ser fram emot att träffas er under följande mötena. Och om ni har frågor eller feedback, ni kan alltid skriva mig ett mail eller vi kan diskutera på sociala medier under hashtaggen OpenGlamNow. Vi ses!